Mina roller var bländande! Bländande! Jag är en stjärna, mamma! Rädda mig, mamma! Ljus, kamera går, tagning! Jag drunknar! Jag hör skriken från min nakna kropp efter nåd. Billig, machosistisk, obildad, vit hora! Sen trängde hans läm in bland mina skyddande nerver och jag fick känna. Åh, vad kul du känna! Jag var verkligen ingen andra klass aktris! Hjälp mig någon! Få som min kuk eller som min läm i som min pel. Ja, ja! Men vad i helvete känner du? Vit hora! Jag kunde känna. Vadå? Bryt! Bryt? Ni tror väl inte att jag tänker ge den tillfredsställelsen?